Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg här på min kanal. Alltså jag är så otroligt varm just nu. Så att jag måste klä av mig, strippa det första jag gör i videon. Gud, men jag älskar den här tröjan så mycket. Den är så fin, den är från Sara, jag älskar färgen på den. Ja, jag har precis varit på Coop och handlat. Så att jag tänkte att vi ska göra en liten mathall. För att jag får nämligen fin besök i helgen. Det är så att Johannes och hans dotter Alessia kommer hit. Så att jag och Johannes ska vlogga tillsammans den här helgen. Tänkte att vi ska vlogga, alltså båda två, att göra liksom en gemensam vlogg. Så att ni kommer få hänga lite med mig bara. För att jag kommer nämligen imorgon åka iväg på pole dance. Jag ska berätta mer om det imorgon. Och då ska ni få hänga med mig dit. Och så får ni hänga lite med Johannes samtidigt är planen. Ja, Johannes och Alessia då, såklart. Ja, jag kom på att jag tror att jag vill ha er här, för jag satt på tå. Så att jag ska ta fram mina påsar här. Alltså det var så kul att handla. Jag har gjort det förut. Det här är inte liksom helt nytt att de är hos mig. Men jag älskar verkligen att handla när de ska vara hos mig. För att jag handlar typ aldrig, alltså till mig själv. Eller typ lagar aldrig mat till mig själv och sånt. För att då jag typ köper bara, alltså beställer mat från typ Volt. Alltså från restauranger typ. Eller så. Eller gör någonting väldigt, väldigt enkelt. Eller värmer typ färdig mat och sånt. Jättetråkig är jag. Men så att jag tycker verkligen att det är så mysigt när jag får besök från dem. För att då kan jag så här verkligen fixa och sånt där. Jag tycker det är väldigt, väldigt roligt. Just jag har alltså storhandlat idag. Och då tänkte jag att vi kör en haul. För att det är inte ofta som jag storhandlar. Så att jag vill verkligen göra det. Det är förresten fredag idag. Och de ska bo hos mig nu då hela helgen. Planen var inte egentligen att jag ska vlogga idag. Men nu när jag har handlat så kände jag bara att nej, men jag vill typ göra en haul på det här. Men egentligen ska ni då få hänga med mig och Johannes hela dagen imorgon. Och även kanske då på söndag. Men nu då kör vi en haul. Vi kommer laga tacos tillsammans i morgonkväll. Så att vi har köpt bara vanliga tortilla chips, saltade såna. Jag har köpt ost. Tacokrydda. Köpte en sån här guacamole dipp. Jag är skitdålig på att göra egen, så att det orkar jag inte. Nej, så att den blir bra. Sen har jag köpt tacosås. Sen har jag köpt isbergssallad, paprika, tomat, tortillabröd och så har vi veggofärs. Det var allting tror jag till tacosen, men allting ligger huller och buller, så det kan vara någonting jag missat till tacosen. Men ja, jag köpte en Cola Light, för att jag älskar Cola Light. Egentligen Cola Light mer på burk, jag tycker inte de på flaska är lika goda. Men de har sällan Cola Light på ställen, men de har det på den här Coop, så då ville jag så här passa på att köpa det. Jag köpte en så här Fanta Lemon, så jag köpte två stycken såna här vanliga Fanta. Nej, det där var ingen Fanta. Vanlig Fanta liksom. Så. Sen köpte jag även två stycken så här Cola vanilj, för att jag blev typ, jag vet inte varför jag blev typ sugen på det. Jag tycker inte den är jättegod, men det var bara, det är kul att det varierar lite ibland. Så att två stycken såna här från Bearbells milkshake. De här är till Johannes, och sen köpte jag en i raspberry till mig, för de här är choklad och jag har inte smakat dem faktiskt, men jag gillar inte typ så här choklad smak på saker så mycket. Men jag har köpt Nutella dock. Älskar Nutella. Och det är för jag tänker att jag ska göra pannkakor imorgon till frukost. Till pannkakorna så köpte jag även blåbär och hallon. Och jag tänkte att jag kunde vara lite trevligt. Jag glömde att jag köpte nötfärs då till Johannes och Alice. Första gången på länge som jag köpte kött. Men jag och Johannes köper ju, vi köper det här tillsammans. Så att han står ju för den där. Alltså egentligen var det inte jag som köpte den. Jag har inte lagt mina pengar på kött, om ni fattar vad jag menar. Sen köpte jag banan också, för jag tänkte att man kan ha, jag älskar att ha banan, Nutella och blåbär på pannkakor. Alltså det är så jävla gott. Gurka också glömde jag till tacosen. Och den här har hår. Jag har även köpt isglass till Alessia, tänkte jag, om hon kunde få som efterrätt. Sen köpte jag även klubbor till henne. Sen när jag skulle gå och betala så hittade jag de här i, alltså precis nära kassan. Och det här är då små kanelbullar från Pågen. Jag älskar gifflar. Och så fanns det liksom, de här är liksom vanlig bullform på, alltså så här runda. Och jag vet inte, jag blev bara så sugen på att testa dem. Så då köpte jag dem. Och då var det två för någonting. Så då tog jag även ett par vanliga gifflar också.
Sen har jag redan förberett med godis till oss. Nu är det dåligt ljus här. Nu ska ni få se vad gott godis jag har köpt. Så att jag har redan förberett med en stor skål med massa godis till oss också. Så att vi är helt redo nu för en riktig myshelg. Men ikväll så ska vi bara kolla på någon film och chilla och vara för oss själva. Så att ni kommer få hänga med oss imorgon. Så att ha det så bra så länge, så ses vi om någon sekund. God morgon hörni, det är nu lördag. Johannes och Alessia är ute med Milly på en liten promenad och sen skulle de även gå och köpa hallon. Så att jag tänkte att jag ska börja med frukosten så länge. Och ja, jag köpte ju hallon igår då, men vi åt upp dem igår. Så att därför gick han iväg nu och köpte nya. För att vi ska nu ta och göra pannkakor. Jag har ju den här pannkaksmixen ifrån Tyngre. Det här är kanel och kardemumma. Och den här är så fruktansvärt god. Så att jag tror ju verkligen att Alessia kommer ju tycka att den är jättegod. Alltså typ godare än vanliga pannkakor. Så den ska vi använda. Det här står det. Amerikanska pannkakor, tunna pannkakor och våfflor kan man också göra. Jag har testat att göra alla. Alla är jättegoda. Men jag brukar göra någon blandning mellan amerikanska och tunna. Alltså den luktar så gott. Alltså det luktar verkligen bullar. Ja, en. Men vi ska göra mer än, jag vet inte det, 2 deciliter mix. Så vi ska ju ha lite fler pannkakor. Det är inte bara jag som ska ha. Vi gör dubbel då. Wow. Jag tänkte att vi ska blanda lite saft. För att jag insåg nu också att det hade varit nice med typ juice. Nej men ju hallå, Johannes ska ju gå och handla. Jag ber han köpa juice. Okej, men jag tänker att vi kan ändå blanda lite saft. För att jag blev typ lite sugen på det. Så hörni, klockan är nu 10:33. Jag vet inte vad klockan var när jag började med frukosten. Men jag håller fortfarande på och gör pannkakor. Jag är snart klar med dem. Oj, nu måste jag vända. Så. Jag håller även på att koka ägg. Det är ifall Alessia inte skulle vilja ha pannkakor eller något sånt där. Så har hon och ägg också. Och sen, titta här. Alltså jag är jättenöjd. Kolla vad fint jag fixat. Tada. Och så har jag lagt bullar på ett fat. Förresten, jag fick leverans igår från proteinbolaget, tror jag att det var jag beställde från. Massor med drickor. Här har vi Fanta och Cola. Här har vi massa Latitude. Och Latitude, deras sån här vitamindryck. Den har inte jag smakat den faktiskt. Jag är skittaggad på den. Men jag har hört att den ska vara typ godare än vitamin Well. Så att de kom igår. Så att nu, det är väldigt, väldigt stökigt här. Och det här är grejer som jag har rensat bort på min story som jag ska ge bort. Det kommer en tjej och hämtar upp dem, grejerna. Sen har jag grejer från Temu jag ska testa som jag står där. En annan grej jag ska testa. Och sen här är, jag köpte till Alessia igår också en lite Peppa Pig Lego Duplo. Sån här som hon kan bygga med. För att hon tycker det är kul att bygga med sånt där. Så då köpte jag en med Greta Gris för att hon gillar Greta Gris. Så jag tyckte det var lite kul. Okej, oj, nu måste vi vända pannkakan. Nej men gud, den där var ju typ bränd nästan. Ja, Johannes och Alessia kommer nog alldeles strax. Har du brunt? Ja, nej, jag råkade bränna den bara lite. Aha, men jag, det gör inget för mig. Åh, oh, bra! Hallon. Yes, då var det klart. Mm. Kan du smaka och se om du tycker det var gott? Min pannkaka. Jag ska ge dig en pannkaka som är så lite mörk som möjligt. Eller nej, ge den till henne alltså, som är så mörk. Men den är också jättebra. Den här är också väldigt bra. Men alltså, de blir så på en gång de ska vara den här för en. Aha. Och det är, vet du, kanel, det är kanel och kardemumma. Ja, ah, men det är fan asnice. Vill du ha choklad? Inte tårta. Inte choklad? Jättegott. Jo, Johannes vloggade också idag. Men han råkade filma med fel håll på... Alltså sin telefon, så han råkade filma stående och det är till YouTube så det måste vara liggande. Ja, det gick inte så bra. Vi gick upp på morgonen, gick ut med Millie och gick till en park och lekte lite och handlade. Mm. Jag tyckte att det blev jättebra allting. Men som vanligt så tyckte jag åt helvete då. Så det var lite segt. Men ja, det var det. Vi får filma lite mer sen. Shit happens. Ja, så är det. Alessia, vill du ha den är klart? Mm, inte. Inte du.
Jag ska bara dra en till. De var jävligt goda, jag blev väldigt förvånad. Eller hur? De är jättegoda. Jag brukar inte äta så mycket frukost alltså. Nej. Vi har nu ätit klart och ställt i ordning i köket. Och tänkte mysa lite i soffan. Ja, och vad är det för monster? Pappa stod i monster. Och det där... Pappa stod i monster. Är det Alessia lilla monstret? Nej, Alessia kommer snart. Men jag tycker att hon påminner så mycket om den lilla ungen i Monsters Inc. Va? Ja, gör hon inte det? Jag tycker det. Jag kommer inte ihåg. Var inte hon mörkt då? Jo, men alltså sättet att vara på. Det här kommer inte jag. Det var jävligt länge sedan. Jag såg ju den här nyaste. Jaha. Ja, nej, den här, jag tycker att hon är jättelig. Hallå, väskan. Ja, vem ska ha den? Ja, den är väskan. Ska hon ha väskan? Ja. Titta. Ska vi spela på? Ska jag spela på den? Titta här. Det här är jätteviktigt att göra. Okej, du får spela på mig en gång. Som en pistol. Bra! Jättebra, Alicia. Så, och nu ska vi göra det i ditt hår, okej? Okay? Får jag göra på ditt hår? Får jag göra på dig så ska du få en glass efteråt. Okej, okay, vi kan göra det här inne då. Nu är du jätteduktig. Okej. Okay. Okej, okay, nu är klockan 1 och jag ska åka om en timme ungefär till kontoret. För jag har glömt minneskort där så jag måste hämta ett extra minneskort så att jag får åka tidigare. Jag ska vara på poledance klockan 15 och det är på Studio DQ. Och det här är även i samarbete med Studio DQ. För att jag la ut min story nämligen och frågade om typ tips på poledance-studior som kan alltså ge privatlektioner. För att jag ville inte gå i en grupp. Dels så typ känns det som att jag kommer typ så missa. Jag kanske inte vill ha typ så här att det är uppbokat varje dag. Alltså såhär varje vecka en dag liksom. Och då fick jag tips om en tjej då som jag kontaktade. Vi kom då överens om ett samarbete. Så att det var väldigt, väldigt roligt. Jag är så glad och så tacksam. Hon som kommer ha lektionen idag heter Anastasia. Jag kan skriva hennes Instagram här, även studions Instagram här. Som ligger i stan. Det är då så att jag ska tillsammans med min kompis Therese ta nu i några veckor då Polens lektioner. Och det som är bra med att vi har privatlektion är ju att det gör ingenting om man missar. Plus att jag vill filma. Och det känns typ inte nice att filma när det är massa andra där som inte vill bli filmade. Liksom, förstår ni? Så att det, allting bara blir typ skönare och att man får lära den för sig själv. Och jag och Therese har tagit lektioner på en annan studio för något år sedan tillsammans. Och sen har jag ju gått en till kurs för typ 3 år sedan eller något sånt. Så att jag kan lite, men inte alls mycket. Och jag behöver ju repetera typ allt. Men jag är så taggad. Alltså jag har varit så sugen på att börja på poledance igen så länge. Men inte haft typ tid för det. Ja. Ja. Ja, vad är det med? Ska Mille komma? Åh, ut. Ja, vi kan gå ut. Ja, nej men jag har känt att jag inte typ haft tiden och sånt där för det. Så men nu känner jag att nej men jag orkar inte vänta längre. Så att nu kör vi. Så Therese hämtar mig 2:30 på mitt kontor. Så att jag åker med henne. Ja, skitbra. Men jag tänkte nu att jag skulle bara typ fixa mig. Jag har inte tvättat mitt ansikte eller någonting idag. Eller jag har tvättat, jag har sköljt ansiktet. Men inte använt produkter. Jag tänkte vi skulle göra det där nu. Mitt hår är så äckligt, jag måste typ tvätta det idag. Ja, jag ville typ vänta till efter poolen sen. Eftersom att jag kommer bli svettig antagligen. Och då tänkte jag... Så, men vi gör så att vi hörs. Jag har jättegott med glassen. Var den god? Var den godare än den rosa? Det är pappa B. Det är pappa TV. Ja, pappa kollar på TV. Ska du också kolla på TV? Vi gör så att vi hörs när Therese hämtar mig. Åh, jag är så bra på tider, men tydligen inte idag. Så nu springer jag till bilen. Jag har varit på kontoret precis och hämtat mitt minneskort. Och Therese skulle hämta mig här. Men hon har fastnat i kö. Så att hon har... Alltså hon är jättelångt bort. Så att om jag åker nu så hinner jag typ precis komma dit till klockan 3. Det är pinsamt att komma sent känner jag liksom första gången så här. Nu måste vi båda två leta parkering också. Så jag hoppas att jag får en parkering fort. Det är liksom mitt i stan. Vi hörs nu när jag är där för nu måste jag skynda mig. Vi kom precis klockan 59 och vi är precis här
Och vi hittade verkligen parkering precis utanför. Så att nu så ska vi... Oj, sorry. Så nu ska vi springa upp här. Okej. Hon backar mer. Då backar jag också mer. Hon stod och blockerade två parkeringar för att jag skulle få plats. Men det här borde funka. Men backa lite till. Det går... Det går... Alltså min bil kan inte, för att den har sån här sensor, så att den vägrar. Sluta. Nej, så att det går inte mer. Men det här blir bra. Okay. Jag tror att det här, ja, det blir det här bra. Är lugnt. Du är inne på, ja. Så nu springer vi in, säg hej till bloggen. Hello! Startar vi parkering också bara. Så oj då, just det. Ja, det tänkte jag inte ens på. Det som är bra, alltså det var lite därför jag tog och köpte en elbil också, eller så här hybrid. Det är för att det är ofta, om man inte hittar parkeringar så finns det typ alltid elladdningsplatser. Ja, därför vi andra med dieselbilar, vi får böter. Ja, precis. Ja. Så då får jag tänkte det, om jag, nu när jag tog bilen, i värsta fall kan jag bara ställa mig på sonda, men då måste jag fixa med tankning, eller vet du, sladden och såna grejer. Ja, man måste ha en ikopplad eller får man inte ha det? Ja, nej, man måste ha en ikopplad, annars får man, så man måste ladda. Har du vattenflaska med? Nej, men jag har en dricka. Ja, jag köpte. Ja, och så är jag så taggad för det här. Jag vet. Jag har med sån här grepp-grej. Jaha, just det. Vi köpte en sån, ja. Men det var bra. Vart är, har du sett vart det är? Alltså, här, i det här huset ska det vara. Det här. Det är kul. Och vi är tid också. Yes, alltså klockan är 15.01. Jag har fått den. Jag har också fått den där. Okej då. Då får du det, älskling. Och så kommer pommes fritesen. Du får röra på den efter du har ätit. Jag skulle ju vlogga idag, men det gick inte så bra. Jag hade mobilen åt fel håll. Så jag fick radera allting. Jag blev jätteotaggad. Men vi gör ett nytt försök nu. Jag och Alessia ska gå ut med Mille igen. Och Josefin är iväg, så att vi är ensamma här. Vad vill du slänga? Ja? Kan du ta blöjan? Kan du slänga den åt mig? Bra, Bullesan. Ja. Alessia är stor, duktig tjej. Ja, bravo, bravo. Och så. Bra. Vad ska vi göra nu? Ska vi gå ut och gå med Millie? Ska Alessia hålla kopplet? Ja. Ja, då är vi ute i alla fall. Här. Alessia. Så vi ska gå en lång promenad, tänkte jag. Alessia älskar ju det här. Så. Fånga i kopplet. Ja, ska jag släppa henne? Ja, ja. Ja, jag står i solen lite. Alessia leker... Jättestor pinne. Alessia leker trädgårdsmästare i någon annans trädgård. Men hon gör typ ingenting. Så jag tar den smällen om någon kommer och klagar. Åh, vad ska du jobba med det när du blir stor? Ska du det? Okej, nu är vi framme på Studio DQ. Och vi har träffat Anastasia, så hon kommer ner snart. Men vi ska börja bara värma upp lite här nere. Alltså vi har en hel... Alltså det här är dröm ju, att ha en hel studio för sig själv. Wow. Det här stället är faktiskt ja. Nej, det är jättestort här. Och jättefint. Och färgerna. Och det är så här, ah, wow. Hej! Här är Anastasia. Hej allihopa. Som ska lära oss lite pole dance. Ja. Det här är så kul. Alltså jag är så taggad, för det var så länge sedan jag körde. Men jag har verkligen bara längtat till så att jag får komma och snurra på stången och så. Det blir skoj. Ja, så jag är så grym. Ja. Så att ni får se lite hur det går här nu. För det var ändå länge sedan, det var ett år sedan. Honey, honey, I got what you want. All of your lovers, it's burning hot. It's what you do to me, babe, I can guarantee. Honey, honey, I got what you need. Right under the night sky, I want your eyes all on me. Don't tell me lies now. Yeah. Nej. Yes.
Det där har jag koll på, det kommer jag ihåg. Ja, för då har vi kört uppvärmningen och jag är skitvarm. Törstig. Jag känner mig inte så snygg alltså, när jag rör mig i mina... Jag har så stela rörelser, jag måste bli bättre på det, att få så här mjuka rörelserna. För jag är så stel. Att man liksom fokuserar på att man ska försöka. Ja! Det blir liksom inte. Nej, precis. Ja, tack Therese. Vi vandrade vidare mot en gunga skulle vi hitta. Vi hittade nästan en gunga. Vad duktig du är! Wow! Okej, om jag känner dig rätt ska du springa igenom alla grejer först. Testa alla grejer en gång. Nej! Nej, inte rutschkana. Nej! Och vänta lite Alicia. En, två och så tre. Ja, hon börjar bli stor. Det är inte värsta grejen längre. Vad är det för något? Jag vet inte vad det här är. Är det någon... Nej, jag ska inte säga. Gungan! Jag vet inte. Jag vet inte om de har en gunga. Alltså jag vet vart det finns en gunga. Men det är på ett helt annat ställe. Men solen skiner. Så ni kan få hänga med oss dit istället. Ska vi gå till gungan? Ja. Ska pappa bära dig? Ja. Okej då. Ja, vi är på väg till gungan. Det var bara lite längre än vad pappa trodde. Men vi är på väg. Ja, vi är här nu. Det är jättestort. Alexia gillar det. Men det är massa andra barn här så vi ska inte filma. Men ja, här har vi henne. Bra. Ja, ska Mille... Jaha, ska jag hålla den också? Ja. Det blir en god kaka det. Hur gör du? Wow! Det var svårt! Helt svettig en timme senare. Vi har lärt oss så mycket. Alltså, vi har verkligen alltså, lärt oss mer än vad vi gjorde på en hel termin på sist vi körde. Så du är jätteduktig verkligen. Så roligt. Då är vi klara 2 timmar senare. Alltså så roligt. Alltså, jag hade lätt kunnat hålla på typ hur länge som helst. Det där var så skoj. Och nu så ska vi vara med och dansa i VM. Alltså hur sjukt är det ändå? Ja, det var... ja, vi fick frågan nu då av Anastasia. Och vi kände bara, nej men varför inte? Jag är skitdålig på att dansa. Jag har liksom ingen taktkänsla. Men why not? Man ska säga ja. Man ska inte säga nej till saker här i livet. Så, och det är kul och bra att utmana sig själv. Så det har vi ju, ska vi göra. Jättekul. Men nu så ska jag hem till Johannes och Alicia. Så ska vi laga tacos. Åh, jättemysigt. Tyckte du det var snyggt så? Åh, det var jättefint. Det var lite annorlunda. Får visa? Ja, ja, ja. Jättekul. Jag är tvärtrött nu, jag visste inte att jag skulle ha på den. Men ni måste kolla i rätt ljus då. Okej, kolla ja. Nej, jag ska jobba. Men det var skitsnyggt. Det är nice, eller? Så jättekul. Lite syrat ut annorlunda här. Ja, kanske det. Nu är det så att jag har 2,5 mm här. Mm. Och 2 mm här. Mm. Och 1 mm här. Okej. För er som vet. Mm. Och så har jag ju 24... Nej, ska jag bara... Jag har tvättat mitt hår. Och jag ser helt slut efter dansen. Jag har verkligen... kan känna i hela kroppen att jag har kört så hårt och det är ju jättekul. Spännande att se vad det blir för träningsverk imorgon. Men nu så ska vi börja göra tacos. Okej, jag har varit hemma från promenaden väldigt länge. Men Josefin står här och gör mat. Det är inte första gången man ser det, eller? Nej. Nej, faktiskt inte. Det är andra gången. Andra gången, ja. Och Alexia springer runt och leker med Millie. Hon är helt vild. Vi går och kollar lite vad Alicia gör. Uff, inte dåligt. Inte dåligt. Inte dåligt. Skuttar du? Kolla. Wow, wow. Självförsvar, det är bra. Kolla, Alicia, ska du visa? Visa att du har slått dig här. Aj. Millie rev Alicia. Alicia ville köra brottningsmatch med Millie. Och det gick inte så bra. Hon sa ifrån. Första gången faktiskt, hon har aldrig gjort det. Så att, ja. Det är inte så konstigt för Alicia låg verkligen på henne och brottades liksom. Och ja, så kan det gå. Så kan det gå.
Men fortsättning följer. Så där, maten är klar. Nice, bra. Så här ser min biceps ut innan maten. Okej. Okej, kolla då. Ja, jättefin. Mm. Och så efter maten får vi se hur det ser ut då. Så här har du pizza. Och så har du lite sån här. Den är min och den är den. Och just det, vi har ju lite sånt här också. Så nu ska vi äta lite och sen så ska vi ha filmkväll, filmmaraton. Mysigt. God morgon hörni, klockan är 10:30. Vi tog lite sovmorgon fast vi har varit vakna typ en timme. Jag glömde vlogga mer igår, men vi kollade lite på film, sen somnade Alessia och så kollade jag och Johannes på den nya Saw-filmen, för den hade ingen av oss sett. Hade helt missat att det kommit ut den ny, så det var ju väldigt kul faktiskt. Och jag står här och gör lite pannkakor igen. Jag ska om ett par timmar åka till kontoret för att Johanna ska fixa nya naglar på mig. Jag har varit utan naglar nu i ett par veckor eller något. Men nu känner jag att jag saknar dem så att jag ska göra nya naglar. Klockan är 12:30 nu och jag och lilla Millie är på väg till kontoret. Så att jag är på väg ner till min bil nu. Johannes och Alessia är kvar hemma hos mig en stund. Så ska jag då alltså göra mina naglar. Och sen hade jag egentligen behövt redigera lite. För jag åker till London om mindre än en vecka. Och jag har en del att göra på kontoret. Men det är ändå söndag och de är ju här. Så att jag känner att jag ska nog inte bara bli så långdragen på kontoret ändå. Men ja, det blir nice. Jag är på kontoret nu. Johanna är här. Och det har typ hänt det värsta som, alltså det är så sjukt, du har ju sagt det flera gånger verkligen att det här är det värsta som skulle kunna hända dig. Mm, alltså det var allt jag hade i mitt liv, alltså det var allt jag hade just nu. Mm. Ja, det är hennes hejdej, hon går, det har ju då försvunnit. Jag är på med 14 år, jag hade 14 miljoner, var jag i level 183. Ja. Jag har kämpat, sitter och spelar timmar per dag. Ja. Jag är verkligen så ledsen. Mm. Jag är i chock typ, annars hade jag börjat grina, men jag är i chock till och stånd. Mm, jag förstår det. Men jag tänkte, min tanke är att du ska kunna, alltså om du nollställer telefonen och sen loggar in igen på din iCloud och Apple ID och väljer en gammal säkerhetskopia. Mm. För då måste den ju vara där. Mm, men då måste jag ju skapa en bank-ID och allt shit också igen. Ja, men skit, det är väl värt det för att få tillbaka den. Mm. Det är rätt smidigt nu för tiden att fixa bank-ID. Mm. Tycker jag i alla fall. Gör vi naglar? Nu ska vi göra naglar. Ja, vet du, kan, för du får välja exakt vad du vill göra för naglar. Nej. Svart, alltså min själ, mitt liv just nu. Ja, vi fixar. Alltså jag hatar, min lugg är så svår att locka. Särskilt när mitt hår är typ nytvättat, för den är så fin. Men har du fan växt ut sen du var hemma och tränade? Jag vet! Men det var ju ett år sedan nu jag var här med Tella. Okej, så för exakt... Oj, jävlar vad den har växt ändå. För ett år sedan, typ exakt, så klippte jag i min lugg så. Och den har då växt ut, ja men typ 10 cm då. Så nu vet ni, om ni vill ha lugg. Ett år sedan är den, sen är den så här. Eller liksom efter ett halvår bara så var den ju ändå lång. Men den är, ja jag vet inte. Alltså jag funderar lite på om man ska klippa den bara lite igen. Det är det att det är så svårt att styla luggen. Att liksom, annars hade jag bara kunnat locka allt hår och allt hår som ser på. Men nu blir det något så konstigt här. Okej, klockan är 15:01. Vi är klara med mina fransar. Mina naglar. Och det blev svarta. Alltså så fina. Jag är så nöjd. Det var länge sedan jag hade svarta långa naglar. Annars brukar jag bara ha svarta gellack. Så att jag är så nöjd. Tack så jättemycket. Så att, ja, vi ska väl, alltså jag är så trött också, jag typ vill att åka och typ såhär bara hem och typ sova middag. Mm. Ja. Men gud, alltså jag funderar på om jag ska typ ta och avsluta vloggen här, för att jag har nu så läst att jag ska snart åka hem ifrån mig och jag tänker typ att vi, alltså det finns ingenting med att vlogga idag, så att jag gör så att jag säger hej då här nu. Tack så jättemycket alla som kollat den här vloggen. Hoppas att ni tyckte om den. Jättemysigt att även Johannes har varit med och vloggat lite. Så att det är kul. Så att ni får jättegärna gilla den här videon.
och kommentera och glöm inte att prenumerera, så hörs vi nästa. Ha det så bra. Hejdå.